Förklara för dem som inte gör det här. Det är nästan omöjligt. Känslan när man väl får den här laxen som man kämpat för kanske en vecka. Den är obeskrivlig. Det är som en drog som aldrig släpper. En drog som aldrig släpper. Tålamod. Man får inte ge upp. Nu är veckan räddad. Tyvärr är det ju så att det är människan som är den felande länken på den här planeten. The scientists know the problems with the fish farms in the estuaries, with the disease and the contamination with the sea lice. But why do we still do it? Allvaret i situationen är ju någonting som jag tror allmänheten inte känner till. Två fotografer och jag simmade ut i den här kassen och det var helt enkelt fasansfullt. The government's maximizing their profits at the expense of the environment and it can't go on. Otherwise we'll start to lose species like Atlantic salmon. It's just greed. It is purely greed. I think if we all work together, we can try and save this iconic fish. Vi måste finna sådana som oss för att vi ska få några laxar kvar i framtiden. De mest optimistiska forskarna säger att fortsätter som vi gör så kanske vi har 20 år på oss. Sen är hela resursen borta för all framtid.